Tjena, välkommen till en ny video. Och nu är det så att jag ska köra ett armpass här alldeles strax med Baffe. Biff-Affe. Och vi tänkte så här va, att han har lurat med mig på något jävla, eller på något jävla armpass som han sett liksom. Tänkte bara, om jag åker med, det kan bli en rolig video så här, så. Och sen ska vi på muskelsalen efter. Men jag har sagt att jag ska mäta armen innan. Jag tänker högerarmen, borde väl vara rimligt. Och sen ska jag mäta den efter också, bara du vet såhär, hur mycket växer den? Oh, big brain. Så jag tänker att vi börjar här nu då, fuck asså. Hur fan ska jag få den här rakt då? Ut med skiten, langa byckan, sätter den så kanske. Här har vi, fan är detta? Detta 39 eller? Nej 40. Fan ser ju inte. Det borde vara 40 eller? Det måste det vara. Okej, men det är ju spännande inte sig, det måste man väl göra. Fuck. Jag vet inte vad man ser. Ja, så 42, 43 eller något. Sånt där. Ligger vi på. Så då märker vi väl sen om det blir större liksom. Men om axel, eller om armpasset är åt helvete, då skyller vi för Baffe. Det är hans fel. Men nu ska jag bara käka och ladda upp gymmet, så ses vi där. I alla fall brukar jag ta denna. Men det är väldigt lite kvar den. Och den här är också väldigt lite kvar, men den här är bättre pump. Tänker jag, idag blir det en sån här skopa. Så mycket jag kan få i alla fall. Vi ska få en hela dunderpass, armpass liksom. Då måste jag ha dunder PVO. Den är också dunder, men den här är dunder pump. Hänger ni med? Så, nu är det här. Se om vi kan hitta affen någonstans. Picture, please. Hej Baffe! Vad tänker du att vi börjar med då, Baffe? Va? Det är ditt pass, vad tänker du att vi börjar med? Ja, men uppvärmning. Uppvärmning, vad är det då? Bickar och trickar. Okej, så uppvärmningen är passet, basically. Ja. Ja, ja. Lite den stilen. Uppsätt nummer ett, vad är det killen? Okej, då. Den här. Ja. Ska tricep pushdown så bara. Okej. Visa det första. Vad ska du köra? Vi vill köra close grip band. Oj, ja. Vanliga curls. Ja. Och hur mycket vikt tänker du då? 300 kilo minst. Minst? Bara? Bara? Nej. Och sen får du gå ner på typ 20 stångar. Ja, jag trodde att han var Baffe, men det var han inte då. Nästa supersätt som coach Affe ordnat. Hammer curls. Med triceps bakom huvudet. Vilken grej va? Nu kör vi.
tänker du här, Herrn? Vad tänker du? Med innehåll, bara så med trickarna. Ja, båda trickarna. Precis. Ja. Stående. Så okej. Okay. Ja, då kör vi. Men så 50 rep är det som gäller då, coach? Det är det som gäller. Så kommer du droppsätta eller köra samma vikt? Det beror på tungt där. Aj. Borde jag höja in? Ja, två med samma. Okej. Okay. Ja, gör det. Men då kör jag då. Ska vi se här. Är den rak nu eller? Ja, det tror jag. Där typ, eller? Ja. Det är ju, vad är det, 44,5? Ja. Så. Och vad börjar du på? 42,5 typ. Ja. Så. Avrund upp till 3 cm. 3 cm, jävlar, det jävla dunderpass. Skra! Det kom precis ut som har passat med Baffe. Känns riktigt fint, vi har varit här ett jävla tag. Bara dundrat armar, armslakt, armpump. Armarna typ 3 cm större. Det är skor jag lever livet, va? Och bara drar feta armpass. Nej, det första armpasset är räddat faktiskt. Så jag kan inte säga så mycket mer. Men nu ska jag hem och duscha och förbereda mig. Så ska jag på musspåtagning mot ja, sån där skit med studenten. Det blir inte så mycket till student i år, men så är det, va? Det är outfiten vi rockar till mussprovningen. Oj. Alltså, blå tröja tänker ni, North Face. Ja, det är så jag jobbar. Men det är typ samma blå. Jag menar, om man ser det så bör det, men... Det är basically samma blå typ i alla fall, skulle jag säga. Men så här ser den ut alltså. Samuel Jansson, någon sån här mörkblå grej där. 3 kronor. Inuti har vi, vad står det där? Katedralskolan kanske? Ja, det gör det. Jag får med att skriva något. Skriver inte något inuti också? Det ser man ja, EK17. Så, men så här ser den ut i alla fall. Jag tycker den är ganska god. Trevlig. Så vad står det här då? 2020. Vad står det? Schmull står det nog där, ja. Mm. En obligatorisk monster dit då, eftersom att jag måste vara nykter för jag ska köra till mamma sen. Crazy. Jag ska bli upphämtad av Kiwi Pung här om 10 minuter ungefär, så jag väntar på in det. För det är lite musik så länge. Ut! Oj. Duktig du är. Ja. Det är jag. Hej. Kom igen nu. Så, ny dag, nya möjligheter. Det är dagen efter. Tänkte köra lite chick shot. Men först får jag flytta på den här, känner jag. Så inte den går sönder. Jag gjorde 3 försök där borta, men det gick åt helvete och så filmade det inte ens. Jag går upp. Jävla mörkt i himlen. Jag är missnöjd. Varför fixar du inte vädret tills ni kom hit? Det kan inte jag. Det kan du väl? Jag fixar en pool, 39 grader. Är den där då? Ja, 30 nu, va? Ja, precis. Då ljuger du för mig. Jag håller på att värma du. Då ska jag ta och kolla här. Ja. Vad ser jag där? 30. Precis. Ja. Sitt ner. Det gör du. Det är ju en liten plätt här som ni inte klippt av hela gräsmattan. Vart då? Här! Blommor där. Det ser jättekonstigt ut. Jävlar! Är du rädd? Nej, inte heller. Ja, vi går in nu då. Nu kommer regnet. Nu kommer regnet. Ja då. Jag ska bada. Först som jag tar till den skyller om mig så jag blir ren. Liksom vad jag fick i. Det finns väl klor i poolen tycker man. Men nej. Ja då.
Som ni ser är jag nu blöter igen och det är dags att ta mig ut innan jag fryser igen. Och inte glömma denna. Så, solnedgången på gång. Poolen igång. 37 gryr. Det gick nästan slut, jag tog hitta fick en ny här. Och jag drar i. Och han är i. Nu ska vi inte göra samma som vi gjorde i Villes. För det som undrar, jag vet inte vad det är för något. Alltså det är ju typ som en, jag köpte så fast den gjorde plast. Ja. Och så har man en sån här grej här borta, va? En sån där, ja. Som värmer upp på något jävla vänster. Jag vet inte hur den värmer upp, jag vet inte hur det funkar. Men det är just nu 37 grader. Och ja, rätt trevligt. Även solnedgången där. Dunder har även Pepsi här någonstans. Livet leker, va? Fuck sake. Det var så laddad för internet når typ inte hit ut. Hey, what the fuck? Fan kom han ifrån? Var är han då eller? Är fucking crazy bananas. What the hell bro? Ja, jag blev lite distraherad. Sånt händer. Men jag vet inte vad jag ska göra nu. Jag har inte internet. Vad fan gör jag då? Vad fan ska jag kolla på? Jag har bara min egna video på datorn. De vill jag se igen liksom. Fan så bra de heter. Det vet jag ni liksom. Fan vad gör jag då? Mamma! Jag får ingen internet! Jag har inte internet, vad ska jag göra? Den så bara laddar. Nu är du utomhus, vad tror du? Ja men, vad fan. Det har alltid varit ute. Ja jo, inte här men. Jag får inte bada här. Ah, hej, vad ska jag göra med den här då? Den får du ta ut. Jaha, vill du ha den då? Ja. Vad gör jag då, vad fan? Du får koppla upp din telefon på den. Ja, kan hämta min telefon? Fan, den laddar i vardagsrummet, kan hämta den? Tack. Vem är som hon? Det var inte värme här du. Nej, här är värme. Så, tack så mycket. Då kan jag kolla på serier. 37 tror jag. Åh, oh, gött. Ja då. Så, tack. Då kan jag kolla serier. Ja. Åh, oh, jag går. Ja, oh, tack. Hej, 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 hej. Ja, jo. Ska jag fixa en liten trevlig hotspot här. Heter det tror jag. Jag skulle chansa på att det är här på... Fan, man ser inte skitsamma. Surfzon ser ut som rätt. Kom igen. Kom igen Hasse, kom igen. Måste jag göra någonting på mobilen för att fixa eller? Vad fan? Vad fan är lösenordet då? Järå! Ladies and gentlemen, we got him. Men vad fan? Det här var ju jävligt lame. Yes, I would like to resume. I hadn't thought of it that way. Ja, men nu funkar det typ. Okej. Okay. Ja, vad kommer fram till, drunkna man? Ja. Det är dags för mig att gå upp. Nu samlar vi kraft. Åh nej. Oj, oj. Åh nej, det är kallt. Vad kallt. Hej då, Samuel. Hej då. Åh fy fan. Jag måste ha med mina tofflor. Åh, de är ju blöta med. Uff. Oj, oj, oj. Jag måste komma in till duschen innan jag dör, alltså helvete.